Så jag startar det nu. Kom igen, folk. Titta. Folke. Varsågod. Ja, nu jobbar du fint. Nej, då går vi över på bilen. Markera. Får vi köra? Ska vi ta något konkret först? Titta. Det behöver du inte vara. Folke. Kom igen. Folke. Ska du ha det då? Tack så. Rätt. Åh, vad du var duktig. Bra jobbat, killen. Kan vi gå ut så slipper vi. Men tack och tack. Vad varmt att se ut. Här var det varmt och skönt. Här var det varmt och skönt. Nej, ja. Varsågod. Markerat. Bra, duktig. Nu vad ska dit? Han är ju här, tjejan. Han är ju här. Dumma matte. Oj. Ska vi köra? Varsågod. Leta.
parkerat. Åh, vad du var duktig, Folke. Vilken kille du är. Bra jobbat.